och 3 som vi ser här. När det är mindre än 3 minuter kvar att köra. Günther fick en perfekt linje genom scoreboardkurvan. Tar ut bilen upp mot rakan. Tog direkt en 2 meter. Ätlar ut. Nu har han en tredjedel för raka till godo. Se om man lyckas hålla ihop det här. Fint i första fäng. Pettersson kommer in på curb, tappar lite grann i mittensvängen. Günther von Elling kommer lite fel. Rätta till det. Släpper förbi Peter Hägg. Och där har Günther förlorat andra platsen upp mot en tredje plats. Peter Hägg blir lite nervös. Kommer lite sladd i scoreboardkurvan. Nu ska vi se hur det går när Günther von Elling jagar upp här. Det är väl den platsen som är den tajtaste just nu. Det är mellan Günther och Kent Pettersson. På fjärde plats har vi bil nummer 5 som är Peter Hägg. Femte plats Joakim Asplad och det skiljer ju 1,5 raka dem emellan, så där är ingen fight just nu. Sen har vi bil nummer 3 som Peter Edlund och Robin Lindgren som slåss en position. Och det tog Robin Lindgren och gick förbi precis. Det återstår 1,5 minut i det här loppet. Jag påminner om att vi ska ha en flaggman ute. Han står beredd. Den tätaste fighten. Nu är det 2 bilar som står i ingången. Det är en Skövdeförare och en Lidköpingsförare. Niklas Rosenqvist och Johan Sjögren som sladdar av lite i ingången till det tekniska. Samtidigt har vi Sonny Persson, en kör ju bravur. Leder före Kent Pettersson och Günther von Elling. Kent Pettersson som åkte av lite och då närmar sig Günther direkt. Vi ska se, vi har 1 minut kvar att köra. Om det blir någon attack för Günther och ta tillbaka sin andra position som han hade innan. Han får lite klass på bilen, rätar upp den. Ingången lägger över på höger som öppnar upp mot rakan. Där går in i hårnålen båda två. Peter missar lite grann. Günther kommer iväg perfekt. En tredjedels rakan. Nu är det omvända roller mot för en minuten. Vi har bil nummer 8 på andra plats. Bil nummer 4 på tredje plats. De slåss om placering. Kent Pettersson, han överkörde lite grann. Günther kommer in lite släpp. Båda två kör på curbsen. Båda två, det är fight om placering. Günther tog tillbaka andra platsen. Går in och får lite överstyrt. Hämtar hem den. Precis, Kent Pettersson vågar inte satsa där och vågar inte köra på någon. Det är mindre än 30 sekunder kvar. Günther von Elling kommer ut på rakan. Först drar ifrån. Fick ett bra tryck ut på rakan. Kent Pettersson kommer väl inte vara sämre. Och kommer med hög topphastighet. Kanske har lite olika drevningar. Günther von Elling missar ingången lite grann i kurvan dosering 2, men Kent Pettersson vågar inte riskera någonting så här nära slutet. Båda två går på curbsen, den tekniska delen. Nu är det nerverna som är utanpå kroppen, det vill jag lova. Han kommer upp på varvräkningsbanan. Kommer in i svängen som är scoreboardkurvan. Det är den svåraste kurvan på banan, vill jag på. In i chikanerna, den höger som öppnar upp mot rakan. Det går Günther ut på rakan. Tiden är ute, nu är det bara att köra i mål. Vi ser om de lyckas hålla placeringen i mål. Günther går av lite grann. Kent Pettersson närmar sig, de vill inte köra in i varandra. Kent Pettersson går förbi. Kan Günther hämta hem det här? Det är sista avgörande kurvorna. Nej, inte köra på bakifrån. Inte köra på bakifrån. Ja, det blir Kent Pettersson som går i mål precis före Günther von Elling. Samtliga bilar i mål.